Nej, sluta! Gör det inte! Kom inte! Hejsan, Titan-tönt. Vi möts igen. Jag tror nog du redan träffat min partner. Vad håller ni på med? Jag har bevakat dig och du har varit väldigt, väldigt stygg, du. Faktiskt har jag tillräckligt med bevis på stygghet för att du ska få det jobbigt väldigt länge. Vad är det egentligen du vill mig? Bara lite hjälp, inget mer. Ett par stollar från Nordpolens utredningsbyrå har snokat omkring. De påstår att jag har fuskat, att jag har satt barn på stygglistan utan tillräckligt med, ja, bevis på faktiska buts. Det låter som att den sortens transparens skulle vara för att försvåra korruption. Det är onödigt pappersarbete och slöseri av tomtens tid. De hotar mig att stänga ner min verksamhet om jag inte kan lägga fram faktiska bevis på styggheter. Men ni Titans har installerat ett antiövervakningssystem som min magi inte kan penetrera. Vad sjutton har det med mig att göra? Jag behöver ett par ögon på insidan. Någon som kan rapportera till mig om de bus som pågår dagligen. Espion. Det. Jag är ingen kallare. Du ska bli min lilla kallare. För annars så får du inga julklappar. Strunt samma, jag behöver ändå inga julklappar i år. Inte. Aj. Nästa år då. Sluta. Och nästa. Åh gud, varför nej, sluta. Åh nej, han har förrodit för att kunna sluta. För honom har kvällen bara börjat. Jag gör vad ni än vill, jag lovar. Bra, ja, bra. Ge vår lilla råtta till kallaren lite ost. Är den vegansk? Håll ögonen öppna och kom ihåg. Om du bryter ditt löfte, bryter han dig. Tack för lite pepparkakor. Jag borde nog inte innan middagen, men ingen får reda på det. Polan, vad sjutton gör du i skåpet? Jo, läget. Visst det. Där sa jag. Nå, min lille kallare. Vad har du, tomten? Jo, jag har bevittnat riktigt stygga dåd, alltså. Berätta. Min polare Cyborg har smygätit kakor innan middag. Aj! Varför gjorde du så för? Det var inte styggt. Du höll inte vad du lovat. Du kanske behöver övertalas lite mer. Jag ska prestera bättre, jag lovar. På ett eller annat sätt ska jag nog kunna få reda på dina vänners onda hus. Glöm det, hörru. Jag vägrar ha på mig en mick. Det tror jag nog. Om inte får du smaka på bjällrorna.